För inte så länge sedan, och inte så långt bort, närmare bestämt i östra Tyskland, så hade en politisk idé hela samhället i ett järngrepp. Ingen opposition tilläts, och människor, de fick inte ens lämna landet eftersom de då kunde fly. Många människor, de dödades när de försökte ta sig till friheten i väst. Och allt det här det skedde för att upprätthålla en fix idé, en politisk dogm som man krävde att hela folket skulle underordna sig. Den som inte lydde, eller den som sa emot, kunde bli utfrusen, avskedad, fängslad eller helt enkelt bara försvinna. Terrorväldet, det styrdes från den här byggnaden, från Ministeriet för statssäkerhet, allmänt kallat Stasi. Härifrån övervakade man det östtyska folket. Och det kunde räcka med ett olämpligt skämt, en avvikande åsikt, opposition eller att man helt enkelt inte uppvisade tillräcklig entusiasm för systemet och för dess idéer för att man skulle kunna bli fängslad. Människor fördes bort. Det skedde utan att de fick veta var de hade hamnat. Utan att veta hur länge de skulle bli kvar där. Och utan att veta om någon annan kände till vart de har tagit vägen. Till exempel så var det olagligt att kritisera staten och att ha icke tillåtna kontakter med utlänningar och oppositionella. Man spanade på allt och alla. Det var till exempel förbjudet att störa den allmänna ordningen genom så kallat antisocialt beteende. Vilket till exempel kunde handla om unga människor som lyssnade på västerländsk musik, klädde sig västerländskt eller kanske bara var långhåriga. Och det var förbjudet att framföra fientliga och negativa åsikter, som till exempel politiskt negativa skämt, sketcher, sånger, slogans och paroller. Men Östtysklands oppositionella, de spred ändå sitt budskap. På den tiden ofta genom stencilerade underjordiska tidskrifter. Vilket var en farlig verksamhet som kunde leda till att man fängslades och försvann. Den östtyska staten, den hade ambitionen att veta allt om alla. Vilket på ett obehagligt sätt påminner om den massövervakning som vi lever med idag. På den tiden så var tekniken inte så avancerad. Men man ägnade sig ändå åt storskalig dold övervakning och en omfattande avlyssning av telefonsamtal, bostäder och arbetsplatser. Dessutom så hade Stasi ett gigantiskt nätverk av så kallade informella medarbetare, det vill säga angivare. Och all information den sparades i Stasis jättelika arkiv där det mesta finns kvar än idag. Och på samma sätt som staten idag övervakar våra telekommunikationer och internet så kontrollerade den östtyska staten medborgarnas brev och korrespondens. Här på bilden så ser vi en modul från den del av Stasis verksamhet som ägnade sig åt att ånga upp folks brev för att kontrollera vad de skrev till varandra. Och allt det sparar som sagt i Stasi-arkiven. På samma sätt som svenska staten idag vill spara information om alla våra telekommunikationer och våra aktiviteter på internet. Allt det här det skedde för att upprätthålla en fix politisk idé och för att säkra partiets makt över folket.
Vad lär vi oss av detta? Jo, vi borde verkligen tänka oss för innan vi rusar vidare in i övervakningsstaten. Vi borde helt enkelt lära av historien.